Så det är då, vi kommer till en kabel jag har gjort i ordning här. Det är 32. Och den heter Karo. Enfas 32 ampere. Och så kör jag en kabel här, förstår ni, som heter... Vår sida. Det är det där. Det går jag kanske inte att se, men det står 3x4 kvadrat. Kema, K-E-U-R. Den är ritad 450-750 volt. Och där har du då 16. Vanlig 16, det är ju rätt så vanligt hushåll det här. Så ser den kabel ut. Det är 3x4 kvadratmeter och då räknar vi 3 ampere per kvadratmeter och 3x4 är 12 ampere. Då ska jag vara till det här nya champignonelverket sen framöver, om det är gott att bli lite värme. Så ser den ut.